hel del politiska beslut som går lite tvärt emot det som egentligen skulle behövas för att få fart på omsättningen på fastighetsmarknaden. Och det kan ju vi se, vi har gått ner från 14-15% i omsättning till vi är nere i 6-7% idag. Så det är en halverad tillgång på bostäder som gör att människor liksom fastnar i med för stora familjer, för små lägenheter om man ska ådra det. Tack så mycket, Ulf Nyqvist. Som... Выхода не видно, не хочу на выборы. Я все равно на чем клясу, на конституции.